Riksbanken lämnar styrräntan oförändrad på 1,75%. Så vi är här på Riksbanken för att prata med riksbankschef Erik Thedéen om beslutet. Nej, men prognoserna verkar slå in, det vill säga ekonomin går rätt mycket i enligt med vår bedömning när vi la prognoserna i september. Tillväxten stärks, inflationen så var ett visst orosmoment, den ligger fortfarande en bit över 2%. Är på väg ner mot 2%. Det ser vi i data. Vi ser också på framåtblickande data att den här prognosen troligen står sig. Och då är det rimligt att ligga kvar när utvecklingen utvecklas i den linje som vi tror. Så att säga. Det är ett ganska bra läge. Starkare tillväxt än inflation i linje med målet. Det talar för att man ska sitta lite still i båten och avvakta. Ni säger att inflationen är på väg ner enligt plan. Men den är fortfarande över målet. Hur säkra är ni på att trenden håller i sig? Vi är mer säkra nu än vad vi var i september. Vi är mer säkra nu än vad vi var i augusti. Men vi är aldrig helt säkra. Det här är ju väldigt svåra variabler att bedöma. Och det är inte bara inflation i sig utan alla drivkrafter kring inflationen. Nu pratar vi om osäkerhet kring allt ifrån värderingar på börser till geopolitiska läget till tullsatser, vad det nu kan vara. Så att, men vi känner oss mer säkra. Både för att utfallen har varit i linje men också då att framåtblickande indikatorer tyder på att det här bör vara den inflation som faller och som faller ner mot målet. Så att, lite mindre osäkra men alltid osäkerhet. Så att säga. Ni nämner också att tillväxten kom in starkare än väntat. Hur mycket påverkar det här bilden av när återhämtningen verkligen tar fart? Ja, men det stärker oss. Vi har trott att den ska fara. Jag hade ju redan i september ganska optimistisk syn på vad som ska hända 2026. Men det var väldigt mycket baserat på gamla samband. Det borde stärkas. Nu har vi sett indikatorer på att det håller på att stärkas. Det vill säga vi kan ju se att hushållen köper mer investeringar och annat går i rätt riktning. Och det är klart att det gör att vi känner oss mer trygga i den här bedömningen. Det är inte bara så att säga en matematisk bedömning i en prognos utan det är också faktiskt hårda fakta. 80 miljarder i finanspolitiska stimulanser var kanske lite mer än ni räknade med. Finns det risk för att den sammantagna ekonomiska politiken är för expansiv? Så kan det vara, men vi går in i det här med efter 3 år av väldigt låg tillväxt med rimligtvis en del slack i ekonomin. Det vill säga att det finns fria resurser att ta till när ekonomin stiger. Om man tänker arbetsmarknaden till exempel, att det finns... Man kan så att säga anställa folk utan att det blir lönedrivande. Så att det borde vara så att vi tål en ganska ordentlig tillväxt utan att få inflation. Men frågan är bra ställd, det är inte självklart. Och det finanspolitiska var lite mer än vad vi hade räknat med. Så det är ju en av de faktorerna vi får analysera under nästa år. Du nämnde arbetsmarknaden som är fortsatt svag. Men ni säger att den är på väg att vända. Vad ser ni för tecken på det? Det finns en del sådana här ledande indikatorer som både vi och andra tittar på. Kvarstående lediga platser, nyanmälda lediga platser, varselstatistik, hur man svarar på i olika sådana här enkäter på synen på arbetsmarknaden. Och det är inte någon dramatisk vändning, men de verkar i alla fall peka på en viss stabilisering på en svag nivå och kanske också att det går lite bättre. Men sen så ser vi att ekonomin tar sig och det vi tror att den tar sig ganska mycket 26 och då borde det ha effekter på arbetsmarknaden. Så ser de historiska sambanden ut. Anna Breman lämnade Riksbanken i oktober och ni var bara 4 ledamöter på mötet som var delaktiga i dagens beslut. Hur påverkade det dynamiken när ni skulle komma fram till det här beslutet? Ja, att vi är 4 istället för 5, men vi var ju eniga i det här beslutet så att jag har inte haft någon stor påverkan. Men det är ju, av vi 5 så får vi ytterligare en uppfattning och en dimension på det här beslutet. Nu har vi 4, men det fungerar väl, det beslut som gäller och så ser jag fram emot att välkomna en 5:e ledamot här när det är klart. Så det saknades inte en röst, eller saknades det? Det är en svår fråga att säga. Det är klart att vi hade gärna sett att vi var 5. Jag hade gärna sett att Anna Breman satt runt bordet. Nu gjorde hon inte det. Vår uppgift att bestämma en ränta. Det gjorde vi tycker jag på ett klokt och bra sätt. Men vi ska vara 5 och nu var vi 4. Men vi kan agera även när en ledamot lämnar i förtid så att säga. Breman drog till Nya Zeeland. Om du fick välja, vilken centralbank skulle du ta över när ditt mandat är över 2028? Frågan är helt hypotetisk. Jag har inget svar på den frågan. Men om du fick välja? Nej, men jag svarar inte på den frågan tror jag.